Angelica här. Idag så är det fredag den 22 juni 2012 och det betyder att det är midsommar. Och jag har haft en midsommar och har min nya tröja på mig och nya örhängen och nya solglasögon dessutom som fastnade nu precis. Men i alla fall, hoppas ni har en trevlig midsommar kanske då, om ni vill ha det. Trevlig midsommar, hej hej!